Vad tycker du om regeringens åtgärdspaket om insatser för utsatta EU-medborgare? Jag tycker att det är väldigt bra att det har kommit. Det behövs verkligen en samordnande insats nu när det gäller åtgärder, både här på hemmaplan men också på plats i Rumänien. Men är det tillräckligt? Nej, det är klart att det lämnar en del övrigt att önska. Till exempel så skulle vi vilja se konkreta exempel i det här åtgärdspaketet på hur man ska stötta civilsamhällets organisationer som ju gör väldigt mycket för att stötta de mest utsatta. Och sen skulle vi också vilja se en bättre plan för hur man tänker sig att samordna kommunernas insatser. För att som det ser ut nu så är det väldigt, väldigt olika i olika kommuner. Och vi ser också att de civilsamhällsorganisationer, till exempel Röda Korset som gör insatser, att vi faktiskt finansierar våra insatser i stort sett själva. Och det här behöver vi ändra på. Vi behöver stöd från både kommuner och från staten helt enkelt. Vad gör Röda Korset för den här gruppen? Ja, på ett 30-tal platser i Sverige så ger vi väldigt konkret stöd med det mest basala kan man säga. Möjligheter att få duscha, byta kläder, språkträning, stöd när det gäller kontakter med myndigheter. Men sen har vi också ett jättefint samarbete med Röda Korset i Rumänien där vi också försöker bygga upp en bättre tillvaro på plats. Det kan handla om skolgång till exempel, rätt att få skriva sig på den ort där man bor. Och sen är det ju också en enorm strukturell fattigdom i Rumänien som behöver bekämpas från en massa olika håll. Och där drar Röda Korset ett strå till stacken. Vad behövs nu från samhällets sida? Jag tror att det är jätteviktigt att tänka att alla faktiskt kan göra någonting. Röda Korset och andra organisationer, vi gör vårt. Sen måste myndigheter och även näringsliv kan faktiskt hjälpa till. Och här handlar det ju om att på ett plan se den medmänniskan du har framför dig. Hur kan man hjälpa i stunden med det mest basala? Men sen samtidigt måste vi jobba på en strukturell nivå. Vi måste ligga på EU-kommissionen så att det går mera stöd till Rumänien. Vi måste jobba på plats där. Och det gör vi till exempel i ett distrikt som heter Vrancea. Och dessutom så måste vi få en bättre samordning när det gäller kommuner och myndigheter här i Sverige. Så att det måste till åtgärder på en massa olika nivåer. Och jag hoppas att det här åtgärdspaketet som har kommit nu är en bit på vägen.